Hey, good man. Moran! Moran! Här! Här! Moran! Här! Bra tjejen! Häng med nu! Ja, oj, så duktig! Ja, kom nu! Ja, bra! Bra morgon! Bra tjejen!
bra. Ja, där är du. Ja, bra. Oj, så duktig en tjej. Jag kom nu! Vad säger du? Ja, vad säger du? Ja, vad säger du? Kom då! Morgon! Bra tjejen! Kom du där ändå? Ja, vad säger du? Hej! Hallå gumman! Om det var ute och flyger ingen fara. Hej! Ja, hej! Hej gumman. Hej. Har du tänkt på att komma in och landa? Va? Ja, hej. Ja. Oh. Hej. Thank you.
här. Hej! Kommer du? Ja, varsågod. Jag ska du ha något gott nu. Oj då. Bra tjejen! Ja, bra! Bra!